på det förra veckan. Då tittade jag ner på morgonen när jag kom upp. Och då var trana, jag var inte med en 3 meter från kon. De är så van, de vill inte bry dem till trana. Att ha de här gående varenda dag, det är ju något unikt. Att ha dem så nära gården. Det här, det är Ytterhavra. Det är en liten by som bara har 3 gårdar. Och den ligger i Bjuråker i norra Hälsingland. Och strax nedanför de här husen så ligger en utdikad sjö. Och den var en gång traktens fiskerikaste. Men idag så är den kraftigt igenväxande. Men då har den istället blivit en fågelrik våtmark med bland annat häckande trana och sångsvan. Och i den här gården så bor bonden Ingvar Nordin. Och det är han som brukar all jord här i byn. Han intresserar sig väldigt mycket för de fåglar och djur som finns här runt gårdarna. Och han har följt tranorna under många år. Och det var han som på det viset väckte mitt intresse att göra den här filmberättelsen. Tranan, det är ju en av de främsta budbärarna av våren. Och det är naturligtvis en stor händelse här i Ytterhavra när tranorna kommer. Vad tycker du, Ingvar, om att ha tranorna här i sjön? Ja, man längtar till och ska komma. Det kommer ju bara in först då. Jag vet inte om det är han eller hona eller... Och sen bara gått någon dag då är det andra här då. Brukar du lägga ut mat till dem varje vår? Ja, jag tror det har hänt varje år. De kommer så tidigt så att det är snö och is och... Då måste man åka ner med lite potatis. De ser så väl när jag åker ner. Bara någon timme bak efter och då är de där. De går ju lite runt först för de är lite kvalur med samma man lägger ut. Men sen är det full fart. När på våren väntar du hit tranorna? Ja, det är väl från 1 april då och fram till den 17 eller någonting. Då vet jag att det är emellan. Då kommer de. De första veckorna här i sjön har de gamla etablerade tranparen en stor uppgift att markera och försvara sina tidigare revir. Mot flyttande och rastande ungtranor. Sångsvanen, den beskrivs ju som de stora vidderna och ödemarkernas fågel, där den har dragit sig undan all mänsklig kontakt. Men på senare år så har sångsvanen återkommit hit till Ytterhavra varje vår för häckning. Jag minns en gång här ute så kom en räv och de hade ju ungar då. Och hon sprang ju på honom direkt. Han sprang och så här upp igenom så allt vad han ökade var ändå väl han på vinna undan. Han tog ner i diket, vet du. Men räven fick ge sig av. Ja, jamen. Det går inte att komma i något. Ja, då ska han smyga sig på dem då. Den vet av alltså.
Det hände för lite år att de vart ute. De hade två stycken, men en, jag vet inte var det vart, men en försvann. Räven tog en eller man ser dem, men så inte, då lyckas det inte. Tranorna i Ytterhavra, de har fascinerat mig under väldigt många år. Och jag har en väldigt stark längtan att få uppleva de här första fantastiska vårveckorna. Och det här är en naturupplevelse som jag värderar mycket högt. Och jag tycker att det är en förmån att man får möjligheten att studera de här fåglarnas fina och personliga revirbeteenden och uppträdanden gentemot människor och andra fågelarter. Tranan har i många tusen år tillhört de fåglar som lockat fram människans fantasi och nyfikenhet. I Brehms Djurens liv, där beskriver man tranan på det här sättet. Dess klokhet är verkligen beundransvärd. Överraskande fort lär den sig bedöma förhållandena och inrättar sina levnadsvanor därefter. Den blir lätt god vän med människor som vilja den väl och tränger sig ofta på deras sällskap. Här i Ytterhavra så har tranorna och bonden Ingvar Nordin genom åren funnit ett naturligt sätt att leva och umgås med varandra. De har väldigt stor respekt för varann och vet precis var gränserna går. Och på det viset så har tranan en stor trygghet i den här miljön. Redan några dagar efter sedan tranparen har kommit hit så börjar de att para sig. Och när äggläggningsdagen närmar sig, då kan man se att parningen sker flera gånger om dagen. En sån här fin våtmarksmiljö, den lockar ju naturligtvis till sig många fågelarter. Och man kan se olika vadare här, änder och så förstås skrattmås. Men det finns ändå två stycken som är huvudaktörer här, och det är ju tranan och sångsvanen. Och sen 1983 så har man haft sångsvanen häckande här. Och de båda tramparen, de tycks ju inte ha något speciellt emot att dela med sig av häckningsreviret till den här fina vildmarksfågeln.
Ett tranpar, de håller ihop hela sitt tranliv. Och det kan vara så lång tid som 20 till 50 år. Och de söker upp samma häckningsplatser varje år. Och där bevakar de sina revir med mycket stor vaksamhet. Jag har ju bott sedan 56 och alla år så har jag sett tranarna. Har du sett om det har varit häckningar här varje år sedan dess? Jag kommer inte ihåg första åren hur det var. Men sedan 59 då köpte vi ställe och då jag arrenderade först några år och sen köpte 59. Och då vet jag att då, sedan dess har jag haft ungar. Ser du några andra djur och fåglar här runt gården? Ja, det är älgar och det är rådjur. Och det är lite av varje man ser. Och så har vi ju spillkråka och pärlugla. Den häckar alldeles efter vägen i en stor asp. Första hålet då, år efter då, sen spillkråka har gjort det där då. Då tog hon över, men då gjorde spillkråka ett hål längre upp. Så bodde de i lag. Så det gick bra det, ja. När tranan ska välja sin boplats, då vill den att den helst ska vara vattenomsluten. Och under vårfloden så bildas det många små grästuvor och öar här ute i sjön. Och det är på någon av dessa som tranan väljer då att lägga sina två ägg. Och de äggen, de är grönaktiga med bruna fläckar. De här äggen, de ska sen ruvas då i cirka 30 dygn. Och båda fåglarna, de hjälps åt med ruvningen. Och avlöser varandra med jämna mellanrum. Och den avlösta fågeln, den använder då i första hand sin lediga tid till att leta något ätbart. Men framför allt så bevakar den parets revir. Och de har en fantastisk syn. De kan upptäcka hot från väldigt långt håll och på så sätt sätta sig i säkerhet.
Sångsvanens upphöjda boplats, den ligger bara 50 meter ifrån tranans. Och i motsats till tranan så bygger sångsvanen på sin botuva eller boplats under hela ruvningstiden. Första året innan jag köpte stället så var det, jag vet inte om det var någon som sköt den ena. Det har varit ett liv som varit hemskt. Hon skrek natt och dag, vi hörde in till och med. Skrek året efter när hon kom, för då kom hon ensam. Jag tror hon var i 2 år och bara skrek. Men sen dess har de fått vara ostörd. Det är bara tre ställen. Ett arrendeställe och 2 självägande. Så jag gillar byn. Ja, jag har en 35-40 tunnan. 9 kor och 2 hästar har jag. Kör i skogen på vintern. Inte skulle man väl ha 2 hästar, men mest är det när man fick en djur. I gammal folktro så heter det att tranan kom med våren och med ljuset. Och det innebar att man från denna dag inte längre fick tända ljus i gårdarna. Man skulle gå till sängs när det ändå var dagsljus, och det sades att tranan själv övervakade det här. Och den som bröt dom mot det här påbudet och ändå tände ljus, han kunde äventyra hela sommarens arbete. Och därför så straffade tranan alla i gården som bröt mot påbudet med en sömnighet i sommaren. Och det var en sömnighet som gjorde att de inte orkade hålla sig vakna och utföra det mycket viktiga utearbetet.
Normalt så kläcker tranorna två ungar. Men ofta så når bara den ena ungen vuxen ålder. Och de första två veckorna, det är de mest riskfyllda. Och då är det många faror som hotar, både från rovdjur och rovfåglar. Och finns det gott om räv i trakten, då kan det vara ett av de stora hoten. Och sex veckor efter kläckningen, då byter tranans ungar sin gulbruna dundräkt mot fjädrar. Och först efter 10 veckors ålder, då blir de flygfärdiga. Tycker du att du får uppleva något som inte andra har möjlighet att göra? Ja, det tycker jag verkligen. Att ha de här gående vänner av, det är ju något unikt. Att ha dem så nära gården. Nej. De gamla som har varit, de är ju nog rädd. Man kommer okänt folk då. Då reagerar de med detsamma. Då kommer det en bil på gården hemma och de är där på eftergården. Då går de. Eller om en okänt kommer på vägen och stannar och tittar på den. Då blir det. Men kommer jag och går till grannen så där sen efter vägen. Ja, det är nästan inte tittar på mig heller. Man får nog räkna som husdjur snart. När du kommer ut på morgonen då så... ta in korna och de finns i trädgården. Hur gör de då? Det reagerar de nog för det. De är där och äter jordgubbar ändå. Vi ser dem väl vid en ladugårdsfönster. Då tar jordgubbar och matar ungarna. Det är nog inte en liter tror jag vi har fått det. Och äter inte karten till det. Och vi tar den när den blir mogen. Den potatisen då, den är de väl också förtjust i? Ja, vi har ju i litet land bara hemma. För det är inga gården. För det gör inte så mycket. Får väl äta då. Under ungarnas uppväxttid så ruggar de vuxna fåglarna. Och då tappar de sin flygförmåga. Det är faktiskt en perfekt anpassning till en period då behovet att flyga är som minst. Hur är det mellan det andra paret och det här då? Kommer de... överens att säga eller? Nej, det är inte. De har varsitt revir. De har delat grannen som mitt. Det är inte värt att gå över gränsen nu. Kör därifrån varandra som kommer in på den andra.
Tranfamiljen, den håller ihop hela sommaren. Och har då båda ungarna överlevt de här första kritiska veckorna, då är ansvarsfördelningen så att hannen och honan tar hand om var sin unge under hela uppväxttiden, ända till hösten då det blir flyttningen, den långa flyttningen mot södern. Att ett tranpar föder upp tre ungar i vuxen ålder, det lär vara en rätt unik företeelse. Men ett år så hade faktiskt ett av tranparen här i Ytterhavra tre ungar. Eftersom det finns två tranpar inom samma område så kan man ju tänka sig att den ena ungen från ett tranpar har gått över till det andra. Jag tror inte att det är möjligt med tanke på att tranparen har väldigt starka familjeband. När det blir hösten då ungarna är flygfärdiga, då börjar de på samlas i lag och gå mera i lag allihop. Då är det dags att de blir på ge sig åga ifrån. Sista åren ännu så har man ju lagt märke till att de gör en lov över hela byn alltså. Sen så har man sett dem något mer och då blir det åga. Du saknar väl tranorna sen de har flyttat? Ja, det känns ju vemodigt ju, för man vet ju att de kommer inte från april nu nästa år. Jag hoppas att de får vara kvar och häcka så länge jag är här åtminstone.